Du är ju, går ju i skolan här på Lanta Sanok skol. Mm. Mm. Den skolan som vi grundade och startade. Och du var ju en månad när du kom hit, så du har ju verkligen växt upp här. Men du har varit några år i skolan i Sverige, så jag undrar lite, vad tycker du är liksom skillnaden? Hur är det att gå i skola här jämfört med svensk skola? Ja, alltså jämfört med en större skola, så en svensk skola är ganska mycket större. Det finns slöjdsalar, det finns musiksalar, det finns väldigt, väldigt många lärare och väldigt många elever. Så därför måste man bli sedd ganska mycket för att få bra betyg i Sverige. Det är inte alls likadant här. Utan här kan det vara, här är vi ungefär 10 personer i varenda liksom grupp, max. Mer än så får inte plats. Så läraren ser alla barnen och sånt där. Jag går på Sofia Distans, vilket är en distansskola. Och det är så att man kan jobba på nätet. Så då kan jag jobba i stort sett vart som helst. Och jag tycker det funkar väldigt bra. Och det är en väldigt bra utbildning som man kan gå på samma sätt på skolan här och var som helst annars i världen. Så man kan resa hur mycket man vill i stort sett. Mm. Vem är det som sätter betygen för dig nu då när du går på Sofia Distans? Det är mina lärare i Sverige. Så jag skickar in, jag jobbar på datorn och skickar in alla mina uppgifter till mina lärare i Sverige. De sitter på ett kontor, ett liksom Sofia Distans-kontor. Där de tar emot alla mejl, svarar på alla mejl och skickar ut alla uppgifterna och sånt där. Så det är de som betygsätter mig. Den enda läraren liksom här gör att hon hjälper till ifall jag behöver hjälp. Och sen så, ja, ifall hon brukar oftast liksom skriva ner vilka uppgifter jag har gjort och liksom ha lite koll liksom på vad jag håller på med. Hon är lite handledare helt enkelt. Mm, men hur är det, hur kan man lära sig språk? Jag vet att du läser ju spanska och sådär. Hur kan man veta det? Liksom, hur kan man göra då? Ja, alltså det är ungefär på samma sätt. Alltså, jag tycker inte språklärningen på Sofia Distans är särskilt bra. Kommer Erik in här? Sorry. Ja. För att man får inte prata lika mycket med liksom med andra personer. Utan man får mest, det mesta man får göra är att man får läsa i boken, läsa i planeringen och liksom lära sig glosor. Det är ett ganska svårt sätt att lära sig på. Man glömmer ofta bort och liksom tränar på glosorna och liksom sånt där. Och det är inte ett jätteroligt sätt att lära sig på heller. Så jag föredrar i så fall spanska lärningen på svenskskolan. Just det. Men du skickar ju ljudfiler alltså. Och det är samma musiken va, eller hur? Ja, precis. Jag skickar in voicemail och filmer till mina lärare som ifall det är någon slags uttal eller i musiken som jag ska sjunga någonting eller så. Även matten har du ju ljudfiler som du skickar. Jag har vissa ska jag liksom berätta om en viss sak mera muntligt. Och då brukar jag skicka in ljudfiler för det. Och sånt där. Så då blir det lite mer muntligt på det. Vad föredrar du då? Skolan här och gå på Sofia Distans då? Eller svenska skolan? Alltså, det är lite svårt att säga. Fast jag skulle nog säga skolan här. För att den är mycket mer flexiblare. Med Sofia Distans, så man kan vara i stort sett var som helst. Som förra året, då gick jag här ända fram till april någonting. Och långt innan skolan slutade, bara åkte till Sverige. Och det var absolut ingen konstighet. Jag bara fortsatte jobba på exakt som vanligt. Tog med mina böcker, jobbade på datorn. Liksom exakt samma sak. Då var mina föräldrar mina lärare istället.